har funnits här i Filippinerna sedan början av 80-talet. Vi jobbar framförallt med utbildning och här idag står jag i Taytay på vår skola med cirka 2000 elever som börjar redan från förskolan upp till gymnasiet. Vi har sett liv förändras, vi har givit hopp, vi har varit med och betytt förändring för enskilda barns liv men också hela området här i Taytay. Det har varit en positiv utveckling. Men bland alla dessa glada, härliga ungar som vi ser varje dag så finns det en mörk baksida. En baksida där flickor framförallt blir utnyttjade, inte bara av män runt om. Vi pratar om familjemedlemmar, vi pratar om pappor, vi pratar om farbröder, morbröder. Vi pratar om en utnyttjande som är på många olika sätt, men det som mest slående är det sexuella utnyttjandet. Liling, vår projektansvariga här, har gråtit utav alla dessa möten hon har haft med barn och flickor som inte ser någon framtid på grund av vad de är med om. Så hennes dröm att ha en fristad här, en fristad där flickor i fara, där flickor som har blivit utnyttjade kan hitta sin plats där de kan känna sig trygga och kunna använda sin framtid till något bra. Nu ser vi denna dröm gå i uppfyllelse. En av dessa sexuellt utnyttjade flickor, Anna, började utnyttjas redan i 10-årsåldern av sin pappa. Han utnyttjade både henne och hennes två äldre systrar. Det var ett fruktansvärt liv som hon levde i med den skuld, skam och rädsla varenda dag hon kom hem från skolan. Hon rymde i 14 års ålder för hon såg ingen framtid. Idag är hon tillbaka här. Anna vill med sin berättelse visa på det stora problem som finns här i slummens Taytay. Vi är nästan klara, men vi behöver din hjälp att färdigställa fristaden. Med din hjälp kan vi samtidigt visa de här flickorna att det finns hopp om en bättre morgondag.